Känner du dig ensam, miserabel och uttråkad? Är du trött på en grå vardag framför tvn med tråkiga dokusåpor och kommersiellt snusk? Söker du något mer i tillvaron än en torftig umgängeskrets och social missanpassning? Känner du att din ointressanta personlighet och meningslösa tillvaro håller på att krackelera? Lugn! Vi har lösningen på alla dina problem. Följ dessa enkla steg så kommer ditt liv ta fart i rätt riktning. Skaffa dig en frän frisyr och färga håret i en skrikig nyans. Hitta en tröja med rebelliskt motiv. Skaffa hängslen som du låter hänga nonchalant. Klipp sönder byxorna och tvätta dem aldrig. Skaffa näsring och örhängen. Ju fler desto bättre. Träffa karismatiska och färgstarka individer som verkligen lever on the edge. Börja röka och snusa. Det ger din sociala status en rejäl boost. Experimentera med tveksamma droger såsom thinner och tändargas. Gå på hippa parkfester i goda vänners lag och upplev en unik dryckeskultur bestående av kung och mäsk. Möt promiskuösa damer på tumman hand som är villiga att gå hela vägen. Känner du att det här är något för dig? Gå in på www.blietvåp.org eller ring det här numret 123 456 789 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 för mer information.